Hejsan, hejsan, och ni är mycket varmt välkomna till Ekwall versus Lund. Vi är on tour, vi är ju det ibland, och då är det när vi har gäster som antingen heter Johan Cruyff, eller Diego Maradona och några till. Eller om man har tagit brons i fotbolls-VM 1994. Då platsar man i en kategori. Det är de kriterierna. Om ni inte visste innan så är det jag som är Ekwall. Och det är jag som är Lund. Den långa sitter här ute på hörnet. Och vi är väldigt, väldigt glada och nöjda med att vi äntligen har fått Claes Ingesson till vår lilla... Det får vi ändå kalla det för en studio. Du är varmt välkommen. Tack så mycket. Eller det är kanske vi som är... Ni är varmt välkomna. Vi, ja, för du, vi är ju Borås, på Borås Arena, och här jobbar du som fotbollstränare. Ja, varit här sen, för jobbade lite grann i december för att kolla hur det skulle bli. Och sen från januari så har vi kört här i 4-5 månader. Vilka är det du har hand om? Jag är med i U21-truppen och tränar ihop med Jesper Bengtsson, och jag har hand om U19-laget. Så att vi tränar ju hela gruppen ihop då, men jag sköter U19s matcher. Man trodde ju inte kanske att Claes Ingesson skulle bli fotbollstränare. Trodde inte jag heller. Hur har det varit då? Alltså om du jämför med hur du trodde det skulle vara? Nej, det är ju... Första 10 åren, höll jag på att säga, efter jag la av, så hade jag ju den idén att det ska ju aldrig bli något tränarjobb för mig. För det, jag menar, det har jag hållit på med. Men sen kom det här och... jag hade ju för... provat på lite i Ödeshög då, som tränare där. Och det är ju fantastiskt kul. Det här tillbaka till omklädningsrummet och se framförallt unga killar brinna. Då blir man ju jävligt ung. Men vill du inte heller ha ett seniorlag? Va fan, ha 20 man. 11 tycker du är bäst och 11 som tycker du är dum i huvudet. Stort sett, för att inte få spela. Men är det bättre när de är 19? Men här är mer liksom, de ser framtiden, de är på gång va. Då kan man motivera även de som inte får spela. Det är det jag hoppas att jag kan göra. Vad skiljer en 19-åring idag från en 19-årig Claes Ingesson? Han har för mycket folk i kring sig. Han har för mycket idéer i huvudet. När jag kom upp så tror jag att man var jävligt glad för att man hade fått chansen. Och det enda som gällde var att njuta av varenda stund man fick gå ut på plan. Nu är det mycket framtid, mycket prat runt omkring dem. Och de föder dem med en massa idéer. Som gör att de lever inte i nuet. De är inte här ute jämt och tränar för det. Vem är de? Agenter, föräldrar. Ni i viss mån. Det är mycket snack. Va? Ja. Så jag tror att det, på den tiden när en annan kom fram så var det mer att det är nu fotboll som gäller. Men vill inte du, precis som jag kan tänka mig att de här kidsen vill bli bäst? Absolut. Jag vill bara bli bäst. Men det var ju någonting som kom inifrån mig. Va? Nu är de bäst. Fast de är 15-16 år. Bara för att de har gjort någon landskamp som är helt obetydlig, kan jag tycka. Det är ingen som säger att du blir landslagsspelare när du är 24 för att du gör en 15-års landskamp. Liksom. Är det för mycket fokus på pengar och löner? Det är det här. Och sen är det agenter som ska tjäna på de här. Som samlar ihop alla de här unga killarna. Och sen hoppas de väl att en ska... Som de kan casha ut på. Och så promotar de och så... Kan jag tycka, liksom, jag vet ju själv när Blåvitt kom hem till min mors och farsa, vad vet de om det här? Ingenting. Men då var det på ett lugnt sätt, då var det klubben som kom och det var, vi kan presentera det här för dig. Nu är det ju liksom hela bilden, om 2 år är han där, 3 år är han där, 4, 5, 6 och sen är det över och han har miljarder på banken. Men det är inte så jävla lätt att prestera. Men hur hanterar du det då, som ledare? Vad snackar du med de här killarna? Går du att prata med dem? Ja, det gör det ju, fast det är ju svårare, kan jag ju tycka nu, att man ska lägga tid på sådana grejer istället för att kanske lägga tid på att det får ta ett år innan vi tar nästa steg. Va? Mm. Nu är vi här, nu gör vi det här. När det är färdigt, liksom, då kommer du automatiskt att skriva upp i nästa U21-laget eller A-laget, vad det blir. Va? Men nu hinner de inte landa. Ja, de kommer till en trupp och sen när de precis har landat där, men jag måste dit, va? Och då hinner de inte förbereda sig för karriären. Liksom. Hur bygger man ett lag med spelare som bara är fokuserade på sig själva? Ja, det är också svårt. Och det är väl det vi har känt av ibland när vi spelar. Vi har ju tappat, tycker jag, i svensk fotboll att vi snackar så jäkla mycket teknik. Det är det som är grejen, det är därför vi har blivit bättre. Men har vi blivit bättre? Jag tror inte vi har blivit bättre. Jag tror det ser lite roligare ut när vi dribblar. Men vi har tappat väldigt mycket av det här lagkänslan. Och först och främst så är det ju laget som gör att en spelare blir bra. Funkar inte laget, då kan du inte vara bra själv. För det är ju inte en
som är på planen. Det är ju 11. Men tycker du att vi har blivit sämre rent tekniskt? Nej, vi har blivit bättre, men vi har tappat det viktiga, det vi var bra på för helheten i spelet. Hur skulle du tro att till exempel fungera i ett landslag som idag, där vi ju säger att vi är och till stor del är väldigt beroende av en enda spelare, nämligen Ibrahimovic? Ja, det är svårt, kan jag ju tycka. Bygger man ett spel på en enda spelare, vad gör vi när inte han vill då? Jag säger inte någon säger att vi gör det, men man får väl ändå den känslan av att nej, men visst är det så. Är jag med eller inte med att det är så oerhört? Nej, men jag tror att det är fundamentalt i ett lagspel är att gruppen, laget är viktigast. Sen i den här ska du då, gruppen ska du försöka hitta rätt spelare med framförallt rätt mentalitet. Och utgångspunkten måste alltid vara att laget är det som kommer upp först. Och sen får alla. Jag fick ju min, så att säga, ärelyssna karriär tack vare att jag spelat i lag som kämpade för mig. Jag hade aldrig blivit någon annan. Men gjorde man inte samma undantag för Thomas Bolin som man gör med Zlatan Ibrahimovic idag? Jag menar, det är skräddarsyn kring Zlatan. Naturligtvis gör man det, men Brollan, och jag tycker att Zlatan gör ett jävla bra jobb för landslaget när han är inne. Sen kräver vi kanske för mycket av Zlatan att han alltid ska vara den som avgör då, va? Men Brolla gjorde ju också viktiga mål för oss, men han jobbade ju. Han stod ju inte och ökte på kanten. Nej. Men han var inte så sugen på att spela på en kant, just till exempel. Nej, men det var ju... Innan han insåg att... Och det var ju det som var ledaren Tommys fenomenala idé. Att han såg att här kan jag få med ytterligare en Kenneth och som klev in där. Och så Brollan lite fri. Hur mycket följer du landslaget idag? Nej, det är inte mycket. Är inte. Man ser matcherna sådär, men inte mer än det. Varför inte? Nej, man är ju gammal nu, så nu tyckte man var bättre förr. Så gammal är du inte. Nej, man tyckte det var bättre förr. Nej, jag vet inte. Men jag har aldrig varit så där jätteintresserad av fotbollen förutom när jag spelat själv. Så att nu är det mest här nere och ja, lägga krut på det. 94-gänget där, det blev ju några tränare ändå till slut, va? Men det kan ju nästan alla titulera sig. Ja, men alltså det har ju varit en intressant, ska vi kalla det för debatt kring Jonas Thern och hur han har utvecklat de här killarna i Värnamo och sådär. Vad tycker du annars om hur det har gått för killarna just 94-folket och vad tycker du om Thern? Som är tränare? Ja, och Therns gärning liksom. Ja, men Thern, det Thern har tagit hit är ju den mentaliteten. Jag hör att ni snackar om att det är tekniken han tagit hit. Det har han säkert gjort också, men han har ju tagit hit mentaliteten som finns där utomlands med i det här att vara fokuserad på det vi gör, va? Var här och nu, det är det som gäller. Och det är 100% som gäller, inget annat. Det går inte att fuska om du ska vara med på toppen. Och det är det jag tror han har fått killarna, i de unga killarna som Hult och Simon. De har fått det här inlärt att ska du bli något så finns det se och så många verktyg att göra. Men du själv måste vara där. Men är det vi som överskattar honom? Jag med det har ju en tendens att blåsa upp Jonas Thern. Nej, men han har rutin, han vet vad som gäller. Och nu ger han ju bara tillbaka det han vet själv att han fick göra för att lyckas. Hur ser du på att förbundet inte utnyttjar honom? Att han på något sätt är stoppad av licens från att kliva uppåt? Det är ju vansinnigt. Det är ungefär, jag menar, finns det någon mer lämpad tränare, ledartyp genom svensk fotbollshistoria? Det tror ju inte jag. Thern var ju fantastisk som kapten, fantastisk som person. Och så ser vi ju nu vad han kan. Men det är klart, han är ju ett hot. Han har ju inte gått några kurser. Nej, Henke Larsson. Allting är ju byggt på kurser, men jag menar, du kan ju bli bra snickare även om du inte har gått en snickarkurs. Men han är ett hot mot förbundet och Lagerbäck och pärmarna. Och ja, det. Ja, Lagerbäck. Nej, men liksom, det är vad de står för. Precis, och det är det som är problemet. Mycket av det här tiden man lägger här ute är ju att dels måste du ha naturligtvis en grundutbildning på någonting. Men du måste ju också ha en kunskap om hur det är att stå här ute när matchen blåser igång. Har du aldrig spelat en riktig match, så att säga, med fulla stadions, hur ska du då kunna förmedla känslor och sånt till en spelare? Det blir väldigt svårt. Men det skulle ju tala emot Sven-Göran Eriksson exempelvis. Magnus Haglund? Ja. Man måste ha olika ingredienser. Det går inte bara att köra på ett spår. Och det vi gör nu, tycker jag då, är att vi kör ju bara på det här lässpåret. Det är ju helt otroligt att Henke, Thern, det finns ju massor med bra spelare.
Och det är väldigt, väldigt få av oss, först nu sista 3-4 år, som har varit involverade i klubblag. Vad gör hockeykillarna? Har väl alltid varit så att man tar in avdankade, men de har ju erfarenheten. Jag vet, jag kan stå här och se precis i vilket steg varje spelare, för jag har ju själv gått samma steg. Jag vet vilka problem han har, jag vet vilket tryck han har på sig. Alltså på spelarna just? Ja, när U19-lag till exempel. Mm. Det är mycket lättare för mig att försöka ta den här ryggsäcken från han än en som aldrig har varit med om. Säger du det till Haglund förresten? Du har ingen koll. Du har ju inte spelat på den här nivån. Det gör jag inte. Men ibland så är det faktiskt viktigt med lite erfarenhet. Med. Och det är väl det jag tycker är så nästan pinsamt faktiskt. Att vi inte låter Terne och de som vill och de som kan. Fan, låt dem prova så de inte har gått en kurs. Det löser ju så här. Skulle du själv kunna tänka dig att liksom, nu är du på U19-nivå här i Älvsborg, det är säkert bra nog, att förkova dig och komma ännu längre fram? Nej, det tror jag inte. Varför vill du hålla dig på den här nivån? Nej, men jag har inte det intresset på det viset liksom, att göra en karriär av det här. Utan jag får så jäkla mycket tillbaka när jag är med killarna här. Det ger mig lite livslust liksom. Mm. Och jag tror inte du får det när du går upp. För att man vet själv hur man mår. Tränaren är bra så länge man får spela. Resten är bara ett jävla krig liksom. Och sitta här på bänken och ha 20 stycken, eller 15 som sitter här och 15 där ute. Det är bara jobbigt. Det är inte min grej. Alltså. Men det ger dig ändå så pass mycket? När jag tränar ju ungdomarna. För då kan man... de har en drivkraft som är annorlunda mot när man är klar. Liksom. När man är klar så är det en sak som gäller. Och det är 90 minuter på lördagen. Liksom. Spelar jag inte då kan jag inte prata med han som inte tog ut mig. För han är ju dum i huvudet. Va? Du pratar väldigt mycket om det. Du blev ju nästan beskylld för att inte vara speciellt teknisk, vilket vi som var med på den tiden vet att han var. Det är därför jag tycker att teknik är inte viktigt. Mm. Nej, men du var ju det. Det var liksom mer att din löpstil på något vis, eller din spelstil gjorde att man tyckte, men du var ju... Det är liksom folk säger att Jonas Thern inte var teknisk. Ja, det är ju obegripligt också. Så att teknik är ju viktigt om man har det. Man ska ha teknik. Man måste ha en fotbollsteknik för att klara sig på elitmål. Det är ju inget att snacka om. Vi ska prata mer med Claes Ingensson när vi är tillbaka efter en liten reklampaus. Ekvall vs Lund är on tour. Vi är i Borås på Borås Arena och vi är ju on tour för vi har en VM. Har man tagit medalj i VM, då kvalificerar det till att man åker. Då åker vi ut till. Men det här är Claes Ingensson, det ser ni ju själva. Och vi är ju så väldigt klara att du är med i det här programmet. Tack så mycket. Hur mår du idag då? Vi vet ju alla att du har varit sjuk och väldigt sjuk. Är det leukemi man säger? Eller vad är det för Nej, det är myelom heter det. Myelom, så det sitter i benmärgen. Ja. Hur mår du idag då? Jag mår ganska bra. Det har väl tillkommit lite grann saker på vägen. Du har fått tillbaka sjukdomen på något vis? Ja, jag har fått tillbaka att ha fått. Så att just nu så är vi inne i en behandlingsperiod. Så att, men jag mår bra nu. Eftersom det var inte som första gången. Första gången var det ju lite mer akut liksom. In och sen var det hela köret på en gång. Nu har det varit under kontroll. Jag har ju gått på kontroll i 2 år nu varje månad. Sen steg det här nu, man mäter cancern i något som heter M-komponent och så steg den i julas. Och sen steg den hela tiden så att nu gick vi in för en månad sedan och började behandla igen. Du låter ju bara, vad är det man ska säga? För det låter precis som att du sitter här och pratar om att du har fått en förkylning tillbaka. Men det är lite så, man vänjer sig i huvudet med att den här chocken som man hade första gången finns ju inte där längre. Sen visste jag ju att det skulle kunna komma tillbaka, att det fanns ganska stor chans att det skulle komma tillbaka då. I och med att jag gjorde ett stamcellsbyte med mig själv då. Mm. Så att egentligen så tog jag ut sjuka och satte in sjuka igen då. Hur hanterar du oron då? Som du ändå måste... Denna gången tycker jag att på något sätt så har det ju gått ändå 2 år då. Så man har ju haft det här, tänkt igenom så jäkla många gånger. Så att, det är inte så ofta jag tänker på det längre. Utan det är en, jag kan läsa någonting eller någon... låt kommer på, sådär. Då kan man, så här då.
Men annars så är det inte, i och med att jag mår ju bra. Jag kan ju göra allting förutom att, ja, jag springer ju inte och hoppar, men annars så mår jag ju bra, så att då rullar det ju på, va. Vad är prognosen till att man knäcker den nu? Den här prognosen först och främst nu är ju att försöka få trycka ner den här cancer AM-komponenten som de kallar det då, till noll igen, och då är jag ju fri, så att säga. Sen vet vi ju inte om det funkar med det här medicinering vi gör, eller om vi ska gå vidare med kanske ytterligare ett byte med mig själv. Eller vad vi nu ska göra då. Men just som det är nu då, så har jag i alla fall första fyra veckor nu har ju gjort att det har gått ner igen då. Så det ser ju bra ut. Och du var med på en träning, sa du till mig? Ja, igår. Yeah. Ont som fan i kroppen. Men det är ju lite, ja. Det här ger mig styrkan att få vara här. Det här ger otroligt mycket. Hade jag inte haft det här nu, i och med att jag inte kan vara i skogen, något speciellt att jobba nu, så hade jag suttit hemma nu, så hade jag inte varit i det humöret jag är nu. Du har ju fått väldigt mycket stöd, men man såg när du talade på fotbollsskalan själv, började nästan gråta när jag läste om Limpar som kommer hälsa på dig i senaste offside. Och så, hur är det med? Ja, menar du om det? Med stödet? Ja, stödet var ju nästan överväldigande för mig när jag var där. Men det var ju också det som gjorde att kan folk som inte ens, ja, de vet vem jag är genom tv, utan men ändå lägga tid och skriva till mig. Och jag hade ju sms och mail, ju hundratals om dagen, alltså. Då får man ju kraften ifrån det, och då känner man ju att folk som egentligen inte behöver bry sig gjort. Då kan inte jag ligga här längre och tycka synd om mig. Nu får jag ju ta tag i det och leva. Och det som är positivt när det händer något sånt här, det är ju att på något sätt så får man ju klart för sig vad livet går ut på. Och det är ju det att här och nu, imorgon och det som har varit, det, ja, det är som det är. Men det här och nu kan påverka. Så därför så lever man ju, jag tycker jag lever bättre nu. Jag mår bättre i huvudet än vad jag någonsin har gjort. Stöter du på just ordet cancer är ju lite värdeladdat. Det är svårt att liksom prata om det. Och märker att män får rygga tillbaka. Ja, jag kanske inte ryggar tillbaka, men de har, precis som jag trodde när jag fick beskedet, att det är två dagar, sen gräver vi, sen är det färdigt, va. För cancer är ju, och det är väl det som är synd egentligen, att vi inte kan prata lite mer öppet om cancer. För jag tror att skulle vi kunna avdramatisera ordet, så är det ju, tittar man vad jag vet om cancer nu, så jag menar, det är ju inte så länge som det var kanske för 20-25 år sedan. Va? Nej. Vissa fall är det ju så tyvärr då, men nu finns det ju en jättechans att överleva det här. Och då tror jag att många patienter också skulle mycket lättare sansa sig just när beskedet kommer. Du, till något roligare då, helt enkelt. Du pratade om Limpar och nämnde honom själv. Mm. Han var ju din kombatant rumsk. På den tiden så delar man ju rum i fotbollsanslaget, det gör man inte nu för tiden. Det är förläget. Kan man skapa en lagkänsla? Så gammal är Claes. Och då fick du dela rum med Anders Limpar. Mm. Kan du bara liksom på något vis försöka beskriva då hur du delar rum med just Anders Limpar? Ja, det är ju svårt alltså, för man måste nästan uppleva det alltså. Han är ju en fantastisk människa, Limpar. Han ger ju glädje och energi hela tiden. Det enda är ju att han har ju inte som en annan då kanske 12 timmars vaken tid och sen söver den lite och sen har den mitt emellan. Han har ju 24 timmar vaken tid, va. Så att i början var det lite jobbigt. En riktig häxpipa kan man säga. Men sen efter det så kunde man ju inte tänka sig någon annan än honom. För han är en unik människa. Så när du ser honom på Mästarnas Mästare, känner du igen bilden eller inte? Kan man säga. Lite grann. Det gör du alltså. Ja. Han vill ju hävda att det är fel klippt. Det vet jag inte. Men han är genuin. Han är äkta. Ja. Jag glömmer aldrig när vi var i gym och han kom ut sent på kvällen. Då kom han ut ifrån badrummet i kalsonger då med ett glas vatten så här. Så ligger man där lite halvtrött och så säger han: har du sett det här? Så han, vadå? Så, så bara släppte han glasen och tog han ner på foten så här. Och han, vad fan gjorde han liksom? Tog han upp och drack han upp vatten och gick ut. Vad fan gjorde du så här till Limpar? Vadå? Ja, men släppte du glasen och tog ner på foten? Ja, vadå då? Fy fan. En annan hade liksom slatt sönder alltihopa från honom, var det liksom. Han tog ett glas, fyllt med vatten, ja. Tog ner det lite snyggt. Det. Har du sett, kan du det här, så? Och släppte han. Och sen tog han och tittade. Då kom ju en annan upp. Vad fan gjorde han? Då tog han sig. Vi kan ju till toaletten igen. Kom hit, håll, kan du göra det här? Jag gör det med vänstern med, så. Ni var ju på något vis, kan man ju tycka, vitt skilda som spelare. Om du var
mera lagspelare än organiserare, så var han överallt lite grann. Och blev ju, tyckte han ju själv också, det vet du, misshandlad under fotbolls-VM 94. Är det, om du ser en sån spelare som han idag, gör du det förresten? Har vi någon limpar i svensk fotboll? Bajrami kanske. Är nog den som är likast limpan. Tror du att en spelartyp som han idag, en spelartyp hade haft lättare idag? Ja, mycket lättare. Jag tror han hade fått mycket mer utrymme idag än vad han hade under den tiden vi spelade. Det tror jag faktiskt. Varför tror du det? Ja, det är väl det vi pratade om lite innan här, att det var lite mer tänk på lagets organisation och där, och då ramlar han utanför. Idag är det tvärtom, att man tänker mer på kanske det spektakulära istället för ramen som vi hade då. Så att han hade nog säkerligen han hade fått mer utrymme, tror jag. Nyligen i en intervju pratade du ut om Lagerbäck som bad dig eventuellt komma med till EM 2000. Har han ringt dig efter det? Nej. Du har inte hört någonting? Nej. Och det är ju inget att... Nej, jag bara, för när vi talade med honom så sa han att han skulle ringa och höra med dig hur det hade varit. Men då har han inte gjort. Ja, men han vet väl hur det har varit. Han var ju där. Var du förvånad att det blev så? Att han alla kanske inte riktigt vet historien. Storyn var att Stefan Schwarz hade ju gått sönder och de behövde en mittfältare till EM 2000, och Lars Lagerbäck kom ner och såg dig. Du gjorde en jättebra match mot Juventus, tror jag, och han sa att han hade frågat lite andra i landslaget om det var okej att du gjorde comeback. Du hade ju nobbat landslaget 98. Och då blev Claes förbannad för han tyckte att fråga folk om man ska göra. Det var ju så var ju han skulle diskutera, och sen var ju Lasse ner och tittade på matchen. Och som du sa, det gick ju bra, och sen då hade jag ju bestämt mig att jag ställer upp. Jag kände liksom att fan, det här kan vara jävligt kul alltså. Det här, nu har jag chansen att visa, som du sa innan, att jag är inte den här som bara springer och kliver ved på mitten liksom, utan jag var i en bra form alltihopa. Och sen efter matchen då så skulle vi bara träffas, och så skulle jag säga ja. Och då uppfattade jag som att han kommer ner och säger att jag ska åka hem och suga på den karamellen, så tar vi till ett snack senare. Och då ändrade jag mig och sa att jag har bestämt mig att jag inte ska åka. Och så var det. Fick du under den här perioden med Lagerbäck var i landslaget, när det gick väldigt bra, det får du inte glömma. Lätt att man gör det, fem raka slutspel. Hade du liksom något, vad tyckte du om landslaget? Jag hade ju, jag var ju med en gång, och det var ju första i Vigo där. Ja, och då gick det åt helvete. Ja. Och sen var jag ju med, eller var det ju snacket igen då den här gången, så jag kan inte säga att Lagerbäck är värdelös som tränare eller som ledare. Jag känner inte honom så. Jag säger bara det jag uppfattade på VIO-samlingen, så kan jag känna att det var för mycket high five och kramar och men grejer. Men du, Kenneth, din polare, var ju hela tiden. Ja. Vad var det som gjorde att han gillade och inte du? Nej, han kanske tyckte det var bättre så. Jag vet inte, på något sätt så kände jag en... De tränare jag har haft så vill jag ha raka rör, liksom, inte för mycket bläddra i en massa perma grejer, utan är jag på den nivån, kan jag inte, då ska jag inte vara här. Då får du åka någon annanstans och spela. Men du vill ju å andra sidan ha väldigt mycket organisation. Ja, organisation, men det måste ju vara regler, det måste ju liksom klart och tydligt, så här ska vi göra. Aha. Men sitta ihop med alla mittfältare på rummet varje kväll och läsa hur vi ska springa, det måste jag kunna fixa själv. Gjorde ni det då? Fråga dem, får vi se. Ja, men jag frågar dig. Men jag gjorde det inte. Nej, men de andra? Ja, det måste de ha gjort, för så var det i alla fall permar och så. Så var det, så har jag inte jag uppvuxen med fotbollen, att man antingen så klarar du måste kunna tänka själv. Vi kan ju inte ha robotar där ute. Om det är full stadion och jag ska behöva stå här och skrika på mina spelare hur de ska springa, då är vi inte ens i närheten. Det måste de kunna läsa, för det finns ju, vi kan ju aldrig hitta träningar där vi kan lösa alla problem. För det är ju nya situationer hela tiden, och då måste du ha spelare som tar ansvar, som kan läsa det själva. Claes, vad drömmer du om nu då? Vad är liksom dina drömmar handlar om? Just nu så drömmer jag om... vad fan drömmer jag om? Jag lever ju på dagen, vet du. Det är ju det som är så skönt. Man behöver inte drömma. Alla dagar är en dröm, mer eller mindre. Så du, när du går och lägger dig varje kväll så är du nöjd? Ja, det är. En dag har gått då? När dagen är över så är han över, och jag har haft ett jävligt bra. Det ser jag till, och att jag alltid gör det jag tycker är kul. Mm. K-
känner du inget sug efter strålkastarljuset igen? Jag menar, om du befann dig ändå i... Men jag får ju mitt här nu när jag har mina killar liksom. Jo, men jag tänker media och lite ändå levde med under så lång tid. Och många har svårt att sluta. Ja, första 2-3 åren är ju fruktansvärda. Men sen dör man, liksom, eller dör man, man det blir längre och längre. Sen en annan gång så får man vara med på sånt här och då... Ja, men det är ju en ynnest. Då var jag med igen. Liksom. Det var superkul att du vill vara med oss här. Vi får inte glömma att du ska ha en väska också. Nej. Som står. Den kommer du få. Jaha. En jättefin väska som många har som tack för hjälpen. Kan du ha som övernattningsväska när du bor över här i Tack. Och så ska vi fortsätta snacka lite på fotbollskanalen och läsa lite extra material. Du ska få den här, Claes. Tack så mycket. Väldigt få i de här trakterna som har sån. Jag tror att Anders Svensson och vi säger tack och hej. Häng med oss på fotbollskanalen.se. Där öser vi vidare med Ekvall vs Lund.